Han kan ta med sig minnen från tidigare matcher och så händer det där. Vad säger du om din frispark? Nej, det var skönt att se den gå in. Vi fick kriga mycket i den halvleken. Men det gjorde vi bra och jag kände väl någonstans att det vore bra för oss att komma till paus. Så fick vi den här möjligheten, så det var skönt att den gick in. Vilken var finast då, om du själv får ranka dem, den förra mot Malmö och den här? Nej, det spelar ingen roll, bara de går in. Vad ska ni fortsätta göra här i andra halvlek? Egentligen är det nog ganska mycket vi behöver göra bättre, tycker jag. Men vi krigar, så tar vi det därifrån. Tack så mycket. Tack.